festar med liv just nu, så är mina vänner och min familj. Lite om det här bordet. Det är lite systembolagssprit och sånt. Det finns en kryddblandning där borta med svartvinbär som Malin har gjort. Det är med svensk sprit. Sen har vi ganska mycket bulgarisk sprit. Flutvodkan är bäst. Flutvodkan var bålen. Den var fantastisk. Sen har vi lite sån här här. Men det kan vara kul att testa något. Det är en Skåne också. En Skåne. Det inte vara rena tror jag för att det är det så att det här smakar skit så har vi en Skåne. Sen har vi lite olika ölsorter.